Det här är Nicke, alltså jag, den som står bakom kameran och framför denna dåliga idén. Jag har haft så många dåliga idéer att jag hade kunnat göra en film om schyssta dåliga idéer. Men det här är en annan typ av film, om en skidsemester. Och den börjar på ett helt annat sätt. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. I lit my brain with rot gut whiskey till my pain was chicken fried. Var är vi nu, Stella? Jättenära på att gå av första bussen på väg till färjan. Och var är vi då? I vilken stad? I Helsingborg. Helsingborg, det stämmer. Vart är vi på väg? Hoppgatan! Vi läser korsord. Ja, går det bra? Ja. Vad gör du, Melissa? Jag klättrar. Salida Hosen, undan jaga hurt. Går i appen Rosenblyen. Då är vi på väg upp första dagen, Sigge. Woho! Känns det läskigt? Ja, lite. Lite läskigt. Tycker du det? Det pirrar lite i magen. Nej, det är ju. Är det kallt? Ja, jag måste gå. Superkallt. Är det? She was gonna meet her.
the Chelsea drugstore to get your prescription filled. I was standing in line with Mr. Jimmy. A man, did he look pretty ill? I said to him, Den där roten där. Den. Nej, då vet jag. Tack.